looking out on the morning rain. I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, oh, it made me feel so tired. Oj, oj, oj. Ja, Nathalie, trots en tuff vecka som du har haft, alltså din närvaro när du kliver in här på scenen, den är så enorm. Jag är så himla fascinerad av dig. Jag blir verkligen, verkligen imponerad. Jag tycker att det här är så snyggt, det är elegant och det är classy. Kvällens största diva skulle jag vilja säga. Ja, det där var verkligen, förlåt jag hoppa in här, men... Alltså jag fick så här Barbara Streisand, sköna moves, divan utav alla divor. Och du känner trygg hela din sång. Så jag kan säga, någon som jag tror kommer frissna till fortare, det är din bror. För det där var riktig vitaminkick. Det här var otroligt musikaliskt, älskling. Det här var väldigt, väldigt musikaliskt. Både rytmiskt och melodiskt. Och den här låten, en av de svåraste sångerna är den här. Det är hela det partiet You Make Me Feel. Det är så svårsjunget. Du gjorde det med bravur. Och en annan sak som du gjorde det till din egen grej. Du försökte inte vara Aretha Franklin. Du gjorde allt ifrån ditt hjärta. Och det tyckte jag var så underbart. Och det lyfte hela sången. Vilken avslutning på kvällen. Jag tycker vi har tre stora divor här ikväll. Ja, men Nathalie har också en sån självsäkerhet som jag tror hjälper henne enormt i sina framträdanden. Ja, ja. Det är alltid bra att ha med sig. Fake it till you make it. Hopps. Wow, Nathalie. Oh, wow. Wow. Du, hur mår brorsan? Brorsan var mycket bättre. Han har faktiskt fått åka hem från sjukhuset, så det är jätteskönt. Ja, vad skönt. Du, en imponerande insats. Det är tittarna som avgör, men juryn och de här inne var ju helt sålda. Nathalie, hörni! Wow.